Välkomna igen allesammans. Jag heter Hillevi för er som inte vet. Och jag är communityutvecklare på Boost Helsingborg. Och det betyder väldigt brett att jag arbetar på olika sätt för att utveckla det regionala kreatörslandskapet. Och försöka hitta metoder och tillfällen för nätverkande och kunskapsdelande. Och innan vi kör igång så tänker jag att vi tar lite vett och etikett, men jag tänker att de flesta är väl invanda med digitala möten vid det här laget. Men tänk bara på att ha micken avstängd när ni inte pratar så att du inte har massa bakgrundsljud. Och vi kommer att bjuda in till frågor ganska snabbt, för vi känner att det är mycket roligare med ett samtal än att en enkeltidig föreläsning. Så att då får ni jättegärna använda handfunktionen där man kan höja upp sin hand. Eller så kan ni också skriva i chatten om det känns mer bekvämt. Och så kan jag läsa upp frågan efteråt. Och så idag är vårt allra första evenemang i projektet som vi kallar Satsa. Och det här är ett projekt som Boost driver i samarbete med Sahara Media. Och har finansiering av Svenska Filminstitutet. Och tanken med Satsa är att det ska vara ett talangutvecklande ramverk för olika kreatörer som är sugna på att skapa film och tv för barn och unga med minoritetsperspektivet i fokus. Och under 2021 så kommer vi bjuda in till lite olika samtal, workshops och andra typer av aktiviteter för att utforska olika delar av det här temat. Och just idag så ska vi då fokusera på målgruppsinvolvering med fokus på hur det ser ut med när man jobbar med ungdomar och barn på olika sätt. Och för att prata om det här så har jag bjudit in André. Så jag tänker att jag ger ordet till dig just nu, André, så kan vi ta det här helt enkelt. Känns det okej? Okay? Det låter jättebra. Ja, men super. Då ska vi se. Då ska jag dela min skärm här till er. Kan ni se min skärm nu? Jag kan se den. Ja. Fantastiskt. Jo, jag tänkte så här. Precis som du sa, vi ser ju detta som ett samtal där ni jättegärna bara får dyka in och att ni kan vara med och styra det här samtalet, vad ni själva är intresserade av. Men för att ge det lite kontext och bakgrund så tänkte jag i all korthet ge en liten introduktion till projektet och lite hur vi har jobbat och hur det började och var det har tagit vägen. Och inte gå in alldeles för djupt i alla momenten utan mer ge en överblick så att vi sen kan hoppa in i de bitarna som vi tycker är mest intressant att prata om. Men vi ska ju snacka lite om projektet Evergirls idag. Och innan vi gör det så kanske jag ska introducera mig själv. Jag heter André Hedetoft. Jag är en storyteller som mer och mer med tiden har blivit en AI-engineer och game designer kan man säga. Jag har alltid älskat att berätta historier. Jag tror det började med att jag föddes fullväxttidigt i en hiss. Fick spendera mycket tid på sjukhuset när jag var liten och använda min fantasi. Och med åren som har gått så har jag sett hur historier i grund och botten kan vara med och faktiskt förändra världen och förändra framtiden för världen. Det finns ett uttryck som jag brukar gilla som absolut inte är mitt eget, men det här att before we can build the world we want to live in, we have to imagine it. Och det tror jag väldigt, väldigt mycket på. Och försöker föra fram historier, både mina egna och många, många andras, på det sättet så att vi kan bygga en bättre värld tillsammans. Och det leder väl oss lite in till projektet vi ska prata om idag. Det var nämligen så att projektet Evergirls, som det nu heter, tog väl egentligen sin början någonstans i idén om att göra en berättelse som uteslutande är berättat ur barnens perspektiv. Och det var egentligen grundtanken från början. Och det var den tanken som något sätt födde den här idén som fick styra historien också. Typ, hur gör man en film som det just var då? Hur gör man en film som uteslutande berättas ur barnens perspektiv? Först och främst måste man ha någon slags historia där barnen kommer i fokus, såklart. Mitt sätt att lösa det, som alltid har lite så förkärlek till 80-talsfilm och fantasy science fiction, var ju såklart att uppfinna en historia där
mänskligheten drabbas av ett virus. Det har hänt en del sedan den här historien kom ut. Och det viruset påverkar bara de vuxna, vilket lämnar barnen kvar till att försöka liksom reda ut det och komma på något gott med det. Och på den vägen kan man väl säga så här, när jag började skriva den storyn som var riktad till barn mellan 8 och 14 just då, tror jag, så var det ju så här, även om jag känner mig väldigt ungdomlig i sinnet för det mesta och inte tycker om att växa upp alldeles för mycket, så är jag ju trots allt inte 8-14 längre. Så hela grundpunkten i allt det här var så här, okej, vi ska göra en historia som är ur barnens perspektiv. Då måste ju barnen vara med att utveckla den. Att få höra deras röster, idéer, tankar och vara med och utforma vad som kommer skall. Och det startade väl egentligen projektet. Så då gjorde vi så här att vi drog igång en bred casting, huvudsakligen i Skåne såklart. Men vi letade lite runt om i landet. Där man i princip fick ansöka. Man skickade in en liten video på sig själv där man förklarar någonting kort om sig själv. Och eftersom temat i historien handlar väldigt mycket om man kan vända någonting som man tycker är en svaghet i sig själv till en slags superkraft, så fick man en fråga som är, vad har du för svaghet i sig själv som du? Och hur skulle det kunna vara en superkraft? Och vi fick in otroligt mycket ansökningar. Detta gjorde vi tillsammans med castingdirektör Anja Smith. Jättemånga ansökningar, helt fantastiska. Så det som var tänkt egentligen att initialt bara bli en liten grupp på 2-4 stycken som skulle jobba tillsammans. Till slut kunde vi inte välja, så vi fick sätta ihop 2 stycken grupper med 10 barn i varje och träffa dem varannan vecka under ett antal månaders tid. Och de här workshopparna, de hade lite olika syfte. Ett av dem var såklart att introducera alla de här olika barnen till filmens och berättandets värld. En del av dem hade gjort lite grejer innan. Många i den åldern har ju inte det. Förklarligt, utan det kanske bara är folk som är intresserade av processen. Så mycket av de här träffarna vi hade under ett antal månader tid gick ut på att försöka, hur gestaltar man något, hur går man in i en karaktär, hur jobbar man med det, försöka ge dem en liten slags grundutbildning i det, samtidigt som vi kunde liksom försöka hitta grunden i historien och hur man ska berätta den ur deras perspektiv. Otroligt spännande, givande process. Vi kan komma tillbaka till en del grejer här, men vi arbetade högt och brett med liksom olika övningar och iscensättandet av scener och hur man bygger karaktär och så vidare. Och där barnen i allra högsta grad var med. Det här resulterade väl till slut i ett antal olika grejer. En grej var såklart att vi hade en slags slutövning där vi faktiskt spelade in en scen med alla barnen. Där de fick göra en scen ur filmen som just då hette Finns han av snälla barn. Och verkligen var med lite sådär på riktigt när man, hur går en inspelning till och vad är alla olika element och varför tar man saker flera gånger och från olika vinklar och allt sådant. Så det resulterade i en slutscen som alla fick privat, var för sig. Det resulterade också i ett långfilmsmanus som var grundtanken från början när jag hade den här idén, eftersom jag först och främst en filmskapare. Och det resulterade i en slags bok som vi samlade liksom massa insikter och karaktärer och idéer och känslor. Så ett antal olika saker från de här månadernas workshops med barnen som vi kan prata med om. Och det leder väl oss lite in i vad jag brukar kalla liksom fas 2 av projektet. När vi väl hade gjort det och arbetat så nära tillsammans, så tror jag vi kom ut ur detta med 2 insikter. Ett, det här är en helt fantastisk historia och det går i allra högsta grad att lyfta fram barnens perspektiv. Och det är ett jättebra filmmanus som är tilltänkt långfilm. Men i alla de här mötena med målgruppen så upptäckte vi snabbt att om man ska berätta någonting ur deras perspektiv som faktiskt når hela vägen fram och når den här publiken, så måste man också börja tänka i vilka plattformar och format som de faktiskt befinner sig i huvudsakligen. Och huvudsakligen så är det inte svensk långfilm den här gruppen går sig på bio. Utan de finns på andra plattformar. Och det ledde oss in i diskussioner med dem.
som slutade med i princip att okej, vad om vi tar den här historien, tar allt det här, men vi omformar den till ett mindre format på andra plattformar där man över tid kan berätta en längre historia, komma karaktärerna djupare och på kortare tid. Några förlagor till det var ju såklart till exempel Skam TV-serien, hur de har jobbat med målgrupp och slutsaker som sen kan omformas i olika format. En annan var ju såklart Stranger Things som kom i samma veva ungefär som detta, som visade att den här publiken är mogna för lite mer allvarliga saker och mixning av teman. Så då gjorde vi egentligen en omarbetning av Finns det några snälla barn tillsammans med den här gruppen och försökte hitta ett nytt format för den. Och det formatet, en lång historia kort, blev egentligen så här att vi öppnade upp historien ytterligare. Grunden i historien som vi har följt hittills, den handlar egentligen om så att det här viruset som bryter ut, det är jultid, det utspelar sig ett höghus här i Malmö. Nova som är huvudkaraktären i historien blir biten av en av de virussmittade. Och sen följer vi egentligen hennes resa ner och ut ur höghuset när hon träffar ett antal vänner på vägen. Deras föräldrar är också påverkade av detta och de tillsammans bildar en liten grupp och försöker liksom hitta en väg ut och försöker hjälpa deras föräldrar. Det som hände under ombearbetningen, det var ju såklart att om man öppnar den här historien istället för kanske 90 minuters långfilm till 8 gånger 45 minuters format eller 20 gånger 12 minuters format till exempel, det är ju att man kan komma de här karaktärerna mycket närmare, man kan följa dem under en längre tid, men man kan också öppna historien ytterligare. Och många av de diskussioner vi hade, det var att folk i den här målgruppen, de älskar ju såklart saker som känns lokalt för dem, men som kan fungera internationellt för andra. Och det innebar lite att när vi öppnade historien så tänkte vi så här, vad om man istället för att följa då Nova i höghuset i Malmö bara, också följde Jun i Seoul i Sydkorea och check-in i Phoenix i Arizona i USA. Man följde de här tre kidsen som kommer från tre helt olika delar av världen. Det här viruset händer samtidigt. Man följer det ur deras perspektiv. Man spelar in det på originalspråk på respektive land, vilket gör det väldigt lokalt. Väldigt nära den här målgruppen som tycker om lokala saker. Men sen så klipper man ihop det i ett globalt perspektiv, till exempel som en tv-serie på Netflix eller Amazon eller liknande. Och det leder oss in till liksom vad som idag är Evergirls. Den här historien om egentligen det här viruset som bryter ut. Alla vuxna blir påverkade. Vi får se allting ur barnens perspektiv. Och tre olika världsdelar som på historiens gång kommer närmare och närmare varandra, kan man säga. Och sen har det varit massa vänner. Vi var i Sydkorea och presenterade projektet. Vi pratat med lite olika film- och tv-studios och med den bakgrund och framtid som jag har idag så tittar vi bland annat mycket på spel kring detta också. Som också är väldigt aktuellt för den här målgruppen. Så det var väl en kort introduktion till en lång spännande resa som jag hoppas att vi kan dyka ner i djupare i en frågestund. Tack så mycket. Tack så mycket, André. Jag tänkte bara säga välkommen till alla som droppade in efter André började sin presentation. Vi spelar in det här samtalet bara så att alla vet det. Och vi ser det väldigt mycket som ett samtal. Så att jag har lite frågor baserat på vad du har sagt nu. Och jag tänkte att vi kan börja där. Men räck gärna upp handen eller skriv i chatten om ni som lyssnar har frågor också. För jag tänker att det här är ju också väldigt mycket för er och vad ni är sugna på och blir inspirerade av och vill höra mer av. Men jag tänker det som jag direkt blir väldigt nyfiken på är hur mycket fanns när du började jobba med barn och ungdomar i det här projektet? Alltså hur utvecklat var det? Eller gick du främst in med frågeställningen? Jag tror jag tänkte så här, det var ju det här är en historia, eller ett tema kan man säga, som jag alltid hittar mig själv återkommande till. Och det är lite, jag kallar det lite Wizard of Oz-temat. Att
man följer ett antal personer som går och bär på någon slags svaghet eller någonting som de upplever som en svaghet. Och sen på resans gång så förvandlas både de som personer, men kanske framförallt insikten om sig själv kan förvandlas till en styrka. Så jag tror att när vi började med projektet så det fanns ett ganska kraftigt synopsis eller treatment för historien. Hur den skulle utvecklas, hur man skulle kunna följa de här karaktärerna. Så det fanns på plats, men det vi gjorde i samband med att vi involverade målgruppen, det var ju också att man kan involvera dem på olika vis. Antingen så ger man ju en väldigt tydlig ram och sen så ger man lite frihet inom den att liksom förbättra, förtydliga och arbeta med saker. Jag tyckte om att gå motsatta riktningen, så jag sa när vi började så vi har det här treatmentet, vi har det här liksom storyn, den kommer att finnas kvar om vi vill. Men låt oss gå in med det här med lite öppna ögon och bara ha ett antal i princip punkter som vi ville arbeta kring. Och se vad föds det för idéer när vi faktiskt får jobba tillsammans med målgruppen. Vi kan alltid återkomma till de vi tyckte var bäst innan om vi vill. Men jag trodde och vi gick in med en känsla av att vi kommer kunna hitta något bättre tillsammans. Så det var väldigt lösa ramar. Och det är alltid på gott och ont. Det gäller, jag tror mycket av den här prototypande liksom, framåt. Det handlar om att sätta tillräckligt tydliga ramar. Men ändå vara så pass flexibel att om man hittar nya saker så ska man kunna reagera på dem. Mm. Är det något som du vet idag, baserat på alla dina erfarenheter med det här, som du önskar att du hade vetat då? Alltså som var lite grann av en fallgrop när du gick in i den här processen? Säkert, jag tänker att det är en grej som jag vet idag som jag önskar att jag hade vetat långt innan jag började den här processen. Och det var ju underbart, det kan vara att vad jag kallar prototyper fram saker tillsammans med din målgrupp. Jag tror att det finns en viss tendens i de kanske lite mer traditionella medierna, typ teater och film och böcker delvis för den delen. Att det är lite den här autörkänslan man vill åt. Man vill ha en enhetlig vision från en skapare för det mesta. Och det kan nästan ibland anses lite fult att det ska vara fler inblandade i den skapelseprocessen. Särskilt målgruppen på något vis att liksom, ja, men du bör ju veta vilken historia du vill berätta och hur den ska vara relevant för dem. Och vi vill ha en stark röst. Och det är ju en viss sanning i det såklart. Men när man tittar på lite andra branscher som jag är väldigt involverad i nu, liksom så här, spelbranschen, alltså inte spel på den viset utan gamingbranschen, kanske värt att förtydliga. Men om man tittar på den branschen eller till exempel entreprenörskap i sin helhet, liksom, hur man föder fram nya företag, hur man skapar nya datorspel eller videospel. Både de branscherna drivs ju nästan uteslutande ifrån en prototypande mindset. Där du tillsammans med liksom din tilltänkta publik eller din tilltänkta spelarbas eller dina tilltänkta kunder måste jobba tillsammans för att hitta en matchning mellan vad du vill skapa och publiken som ska nå det. Så där är det är det enda sättet man jobbar där. Man jobbar med liksom prototypande fram och tillbaka. Man jobbar med playtesting oerhört mycket och det är så man lär sig väldigt, väldigt mycket. Vad jag önskar allra mest i den här resan, det var väl så här, varför har det tagit så här lång tid för mig att förstå att man kan jobba på det sättet? För det är faktiskt helt, helt underbart. Det tar lite längre tid, men oftast hittar man också mycket, mycket mer rätt. Så det är väl en positiv grej jag lärt mig. En fallgrupp, det är, jag tror mycket för mig handlar mycket om det här. Hur avgör man balansen och friheten i det? Och det är som man pratar om prototypande så ska man kunna få något jättevärde ut av det så vill man ju ha reaktionerna från den tilltänkta målgruppen. Och för att de ska kunna reagera på något så måste det finnas någonting för dem att reagera på. Och jag tror att kan man misstaget jag gjorde det inledningsvis det var att ge det lite väl lösa ramar. Att man kunde liksom, allting var lite up for grabs. Vem skulle karaktärerna exakt vara? Vad var deras svagheter? Hur hittar de lösningen? Var befann de sig? Det var väldigt, väldigt mycket lösa ramar. Vilket jag tyckte var kul. För vi gick in med ett finne. Men jag tror att både jag och framförallt liksom kidsen och målgruppen
det hade varit lättare för oss att komma längre om vi redan från början hade sagt det här är vad vi tror idag. Och utifrån de personerna eller karaktärerna eller historien så jobbar vi vidare och kommer vi på bättre idéer så byter vi ut det vi redan vet. Men det är en så balans. Jag har fortfarande inte hittat exakt rätt, men det är någonting som man hela tiden kan experimentera lite med. Ja, verkligen. Jag kan ju förstå att om man är, och du sa det, 2 grupper med 10 barn i varje och har helt lösa tyglar kan ju vara kanske svårt för dig som kreatör att sen veta hur du ska ta in alla intryck och alla olika spår och hur du sen kokar ner det till något som du kan sen återberätta på ett sätt som andra kan också ta del av. Det är ju en, jag tror det är ett liknande tema i väldigt många olika typer av projekt hur man jobbar med just den biten. Hur vet man vilka frågor man ska ställa, vilka ramar man ska bygga för att få ut det man behöver få ut av det. Mm. Är det någon annan som har några frågor kring detta eller är nyfiken på någon att Andreas ska dyka ner i något annat? Annars så fortsätter jag ställa frågor. Oh, här har vi en Annika, varsågod. Hallå, hallå. Tjena. Jag är nyfiken på det här när ni försökte undersöka vilka plattformar de rör sig på. Var de befinner sig och hur de tar till sig av material och så. Hur gick ni tillväga för att ta reda på det? Jag skulle vilja säga att det var egentligen 2 stora riktningar. Den ena var ju såklart att försöka prata med så många som vi kunde. Och kanske inte ställa en direkt så här liksom jättetår fråga, vilka plattformar använder du med, liksom vardags varje dag, utan mer att försöka ha en liten dialog med dem och ur den själv dra lite insikter på liksom beteenden. Och det blir ju ofta när man pratar med dem på det viset, det blir ju en väldigt personlig dialog. Och det brukar vara bra att komplementera då med lite mer statistisk data till exempel. Att man kan titta på, okej, om man har förutom de liksom 50 som vi pratar med, som såklart är en väldigt smal bit av hela den målgruppen. Hur ser det ut om man tittar på större beteenden på hela målgruppen? Var är de på väg? Var lägger de mer och mer av sin tid? Vilka plattformar? Det finns massa sådana både artiklar och undersökningar gjorda så man kan dra lite av den mer grövre statistiska datan om. Men sen tycker jag om att komplementera det då med lite mer personliga. Det kommer fram, jag tycker det kommer fram viktig info i båda dem. Tittar man bara på en av de bilderna så tror jag man går miste på av en del insikter man skulle kunna dra själv. Jag tror jag gjorde, nu har jag inte den här, men vi gjorde någon sån här jättemassiv must-read-list också. Över alla de här artiklarna och undersökningarna och sånt som vi sammanställde i samband med att vi försökte hitta vilken väg vi skulle gå. Kan säkert gräva fram den vid något tillfälle om någon jobbar mot samma målgrupp och vill dyka in i en del av de här beteenden, var de är på väg och vad de spenderar sig till med. Okej, tack. Ja, för jag tänker att det är ett ganska stort, alltså det är så mycket olika typer av plattformar, olika typer av content på olika typer av plattformar. Så att det är en ganska stor djungel att navigera och hitta vad som funkar både berättandemässigt men också resursmässigt. Tänker jag, för det här projektet, är det något som du har drivit främst själv eller har du andra liksom collaborators i det? Eller hur jobbar du behind the scenes med just den här, alltså projektsidan? Drev du workshopparna helt själv? Ja, nej, men jag tror precis, det finns 1000 sätt att göra det på. Men jag är väl alltid lite otydlig om av mig. Liksom. Jag tycker inte om att behöva vänta på en greenlight eller att vissa parter måste säga. Så det vi gjorde när vi väl hade synoptisk treatment, det var i princip så att okej, nu kör vi igång workshopparna på eget bevåg. Självfinansierat av mig huvudsakligen. Och sen hade vi dem och så ser vi var det tar oss liksom, innan vi, eftersom det är en så pass lös process, vi inte har en helt färdig tilltänkt slut på det där vi väldigt tydligt kan liksom försälja filmrättigheter eller liknande saker, så valde vi att jobba på det viset, se vad som faktiskt växte fram efterhand. Och sen har vi såklart fått stöd och hjälp på vägen liksom, bland annat av Boost såklart på
på olika sätt och Filmiskåne och lite andra aktörer som efterhand har kommit in med vissa punktinsatser kan man säga. Men huvudsakligen så är det självfinansierat. Det betyder inte att det behöver vara det alltid, men det var så vi gjorde. Tyckte du det var svårt att navigera de traditionella stödstrukturerna med den här typen av projekt som det såg så annorlunda ut? Eller kände du att det fanns ett intresse för det från alltså, film- och tv-verksamheter också? Eller? Ja, det gör jag. Jag tror att det här sättet att jobba som liksom, det blir mer och mer vanligt för att man inser vilka otroliga vinningar man har både i processen av att ta fram något nytt men också i processen såklart att hitta rätt i målgruppen efter och hitta publiken efter. Jag tror både man som skapar men också som liksom film- och tv-studio och streamingtjänster ser vinningen i det. Så det har ju blivit mycket, mycket mer vanligt än när jag började göra det. När vi började med de här idéerna så var det ganska ovanligt. Det var inte jättemånga projekt man kunde peka på som har jobbat med liknande metodik. Och alla projekt man kunde peka på var liksom enormt uppbackade av väldigt, väldigt stora aktörer. Så att komma som ett ganska litet bolag och kreatör in i detta, det fanns inte en jättetydlig stödstruktur var man skulle leta. Liksom. Och det var väl lite därför också vi tog sakerna i egna händer. Ja, jag tänker att det är ju ofta så det blir att sådana här stödstrukturer hankar efter lite grann jämfört med kreatörerna som vill bryta is på ett annat sätt. Susanne, jag ser att du räcker upp din hand. Varsågod. Ja, hej, Susanne heter jag. Jag är nyfiken på alltså workshop-metodiken. Så lutade du dig mot annan metodik där eller hur lät du det utvecklas i under arbetets gång? Jättebra fråga. Det slutade mig väldigt mycket på Anja såklart som är en castingdirektör som jobbat lite som skådespelare själv. Och en del av hennes övningar och metodiker som hon har haft i tidigare workshops. Men jag tror att det vi både gick in väldigt tydligt i det här, det var så här att eftersom vi inte vet vad slutprodukten riktigt ska bli, eller slut liksom, filmen av detta, så måste workshopparna i sig ge tillräckligt mycket värde till målgruppen och barnen. För att om det bara blir detta så ska det vara tillräckligt för dem att tycka att det här var ett jätteroligt projekt att vara med om och jag har lärt mig jättemycket. Och vad det än tar för form så småningom så var det en rolig process att vara med i. Så jag tror när vi försökte designa dem så vände vi lite på konceptet och sa såklart vill vi ha värde av det. Vi vill ju komma vidare i historien, vi vill lära oss om målgruppen och vi vill liksom forma projektet. Men hur kan vi göra de här träffarna, workshopparna, playtestningarna så roligt som möjligt för målgruppen. För att om de tycker det är roligt och givande så ger de mer av sig själv och då blir det ett bättre resultat. Så det var nog en liten mix mellan liksom, kanske lite mer så här traditionella övningar kring hur du jobbar fram karaktärer, hur du jobbar fram historia delvis, men väldigt mycket karaktärsbyggande övningar. Kombinerat med vad kan vi ge för värde till dem så att de känner att de får ut så mycket som möjligt av det. Och det är nog, det är något som jag tror jag tar med mig väldigt mycket från, som lärdom från det. Man ska tänka på det. Så även nu när man liksom gör saker som till exempel spel där man prototypar. Det är klart att det kan vara lätt att men vi bara har lite spelare som ska in och testa spelet. Men jag tror man måste vända på det. Man måste säga så här, varför ska den här aktiviteten, workshopen som jag känner ger mig ett värde, ge dem någonting som de kan tycka är roligt nog. Oavsett vad det blir för småningom av det. Jag vet inte om det var ett bra svar på den frågan, men det var lite lärdom att göra något på det. Absolut, tack så mycket André. När det gäller workshops, du sa att ni jobbade över ett antal månader. Hur många tillfällen var det? Var det längre tillfällen och kortare? Hur såg det ut rent konkret när ni jobbade med ungdomarna eller barnen? Det försöker jag komma ihåg, men överlag så var det väl, vi sa så här, men i och med det blev två grupper så sa vi, ja men då ses vi varannan vecka. Ena gruppen ena veckan, andra gruppen andra veckan. Så har vi lite tid däremellan att ta fina saker och ta till oss och hinna förbereda liksom inför nästa grupp. Överlag så körde vi samma upplägg med båda grupperna.
Men ibland gjorde vi lite skillnader för att vi lärde oss från första gången vi kört någonting och så uppdaterade vi det i andra gruppen. Jag tror att vi höll på ungefär en och en halv timme till två timmar per kväll som det var liksom. Det var ju barn som går i skolan såklart och har massa andra aktiviteter, de flesta. Så det handlar liksom om att försöka hitta rätt i det schemat och föräldrarna som måste vara inblandade liksom, eftersom det är den här åldersgruppen. Så vi försöker hitta tider som funkar för de flesta. Jag tror vi hade någon förväntan från början att ja, vi börjar med 20 och sen när de väl kanske kommer igång så kommer några droppa av för att de märker att det var inte så kul som jag hade hoppats eller det tog alldeles för mycket tid eller det krockade med våra tre andra aktiviteter och deras bröder och systrar och hela schemat som ska läggas. Men till vår förvåning så var det ingen som gjorde det. Så att vi hade de här liksom ganska stora grupperna länge. Jag tror vi höll på 2-3 månader ungefär. Jag vet inte exakt. Och varje gång så hade vi väl nog en central grej vi försökte lösa. Men en kombo av lite olika aktiviteter. Så först brukar vi börja med någon slags uppvärmningsövning. Bara för att få alla att slappna av lite och ha lite roligt tillsammans. Och sen kanske jag berättar lite ett scenario till exempel. Och sen när vi gjort det så gick vi igång med huvudövningen för dagen. Och då fick de flesta, vi försökte alltid par också att alla fick genomgå den huvudövningen liksom varje gång. Och det tar sitt tag när det är en grupp på ett antal barn. Och sen ser vi till att ha pauser ofta. Vi hade liksom 2-3 pauser. Så att de hinner ladda om och fisa lite energi och sätta igång för nästa. Och sen tror jag rent konkret att vi försökte avsluta med någonting som var ganska roligt också. Och för att få gruppen att jobba samman och känna positivitet och engagemang för nästa gång. Så det var nog ungefär ett sånt upplägg. De flesta huvudövningar gick ju ut på skulle säga 2 eller 3 aktiviteter. Den ena var, det allra mesta handlade om karaktärsbyggande. Vi visste i grova drag, det här är historien vi vill berätta. Men hur berättar vi den på ett sätt så att målgruppen känner att det verkligen är berättat ur deras perspektiv. Och att karaktärerna som vi skildrar känns på äkta och inte som en liksom en blek kopia av hur barn i den åldern pratar och beter sig och allt sådant. Så väldigt mycket handlar om att bygga de här karaktärerna som vi sen skulle följa. Och det kan man göra på jättemånga olika roliga vis. Såklart allt från barnens egna fantasi till väldigt konkreta övningar. En annan del av huvudövningen handlar om att lite som sagt ge dem lite utbildning för hur jobbar man med gestaltning och som skådespelare och hur går film och tv till liksom, hur går produktionerna till då, vad ska man tänka på, hur kan man förbereda sig inför en scen och vad hoppas man få ut av det. Så det var väldigt mycket sånt här vi försökte väva in i det. Och en tredje väldigt viktig grej, det var att vi jobbar mycket med temat. Så vi jobbar inte så vansinnigt mycket med historien, men vi jobbar väldigt mycket med temat som handlar om ta osäkerheten som du känner i dig själv och se den med nya ögon kan man väl säga. Och i filmen, i berättelsen värld så blev det någon slags superkraft och med en väldigt grundad. Men det handlar om att jobba med det där temat. Och liksom, varför känner man så som man känner? Och varför tycker man att det är en osäkerhet eller en svaghet som man har? Och vad skulle hända om man såg dem med andra ögon? Så det jobbar vi väldigt mycket med. Både tema, karaktär och sen lite utbildning. Och det var liksom grundbasen i hela workshopen. Och för dig som alltså manusförfattare och regissör, jobbar du parallellt med workshopsen på manusskrivande eller gjorde du workshops först och sen tog in det och gick vidare efteråt? Eller hur hanterar du all den liksom input till något? Jättebra fråga. men det var väl också något man insåg ganska snabbt att göra de här. Oavsett utgångs så förändrar det ju en. Man förändrar en sätt att se till lite saker och allting. Men för att hinna bearbeta all den fantastiska. Om man ser varje tillfälle som ett tillfälle att få otroligt mycket spännande information som du, och insikter som du skulle kunna använda dig av i utvecklingen. Och för att hinna göra det, driva de här olika workshopparna, landa i insikterna och ta det vidare.
det är väldigt, väldigt mycket jobb för en person. Och man blir väldigt nära vissa saker. Så nu kommer jag inte ihåg exakt i vilket tillfälle, men någon gång här på resans gång så blev en annan filmskapare som jag jobbat väldigt mycket med också, Andreas Clement, inblandad. Med fokuset av att kunna vara ett steg lite utanför och forma alla de här insikterna och sånt ner till det där första långfilmsmanuset. Och vi har jobbat så mycket tillsammans så det kändes väldigt naturligt. Jag vet inte om man hade gått, om man hade liksom gjort det med någon person man aldrig haft ett samarbete med innan, hur det hade funkat. Men vi känner varandra väldigt väl. Och det var ett jättebra beslut. För att det innebar att vi kunde få mycket mer värde av alla de här workshopparna. Jag hann landa i de insikterna och sen kunde jag ha en dialog med liksom Andreas, en helt annan person, en part som inte var lika djupt involverad i hur man skulle kunna utveckla det till någonting. Jag har nu glömt att fråga, men ja, det var liksom precis att hinna med allt det här samtidigt och få värde av det. Jag tror man gör det bäst som ett litet team. Det är väldigt intensivt att jobba, och nu snackar jag ändå som trebarnsfar, och jobba med barn i de här målgrupperna. Det är väldigt mycket energi och det händer väldigt mycket saker hela tiden, så att man gör det med fördel. Ska man jobba med barn i den här målgruppen så gör man inte det med fördel helt själv, kan jag säga. Utan, ja. Men det var... Ja. Precis. Nej, man kan väl säga att det här var ju något, eftersom det här skeendet från första idén till liksom att vi landat i någonting höll väl på ett halvår ungefär. Tänkte bara upprepa, det svarar på frågan i chatten nu, tänker jag. Ja. Yeah. Ja, men bara för videoinspelning så tänkte jag upprepa den för de som inte har sett den. Att det är en fråga om det här var något som du eller ni arbetade heltid med under den här tiden. Ja, men det är jättebra. Och för att svara på den så, nej, det kan man inte säga att vi gjorde. Det tog väldigt mycket tid, men det var också utspritt över liksom 6 månaders förlopp ungefär. Där vi hade träffar ungefär en gång i veckan och sen jobbade med de insikterna. Så det här pågick ju medan alla vi i teamet hade andra projekt parallellt. Och det är samma sak, det behöver inte vara så. Man kan förkorta hela den här processen och köra jätteintensivt under en kortare tid. Men vi valde att göra det under längre tid. Vi trodde det skulle ge både oss och barnen mer. Hoppas det svarade på frågan. Jag tänker att nu har vi ungefär en kvart kvar av utsatt tid. Tiden går fort när man har roligt. Om någon annan har någon annan fråga de vill ställa nu, annars tänkte jag höra lite grann hur det här alltså det här projektet och de här erfarenheterna. Nu säger jag att det är David som har en fråga. Varsågod David. Nej, men kör du din först, du var ju igång där. Nej, men du hoppar in först. Jag har så himla många frågor. Jag kan ställa. All right. men jag vill lite grann gå tillbaka till början, för där sa du, André, att vi har också varit 8-14, men vi är inte det längre. Och hela grundtanken är liksom att den här metoden att nå dagens unga, eller liksom berätta deras historier. Men sen å andra sidan så nämnde du också att liksom en språngbräda in till dig var din egen så här 80-talsromantik. Jag skulle vilja höra dina tankar om liksom den där balansgången mellan att ta in den tänkta gruppen och det egna drivet. Hur har du förhållit dig till det? Extremt flexibelt. Ja, men jag tror liksom alla som är storytellers, man går ju där på någonting som man, och det tror jag alla känner igen, som man vill få ut ur sig. Och inte bara oftast få ut, utan för att det ska connecta med någon människa och nå dem liksom, och att den historien ska kunna förändra någon. Så det är klart att man går in i alla sina projekt med någon slags idé om så här vill jag att det ska bli. Det här är mina förlag och min inspiration till detta projektet. Det är detta som liksom på något vis driver mig i det jag kan ta på i alla fall. Och de vill man ju inte såklart att det ska blekna bort helt heller. För att man har ju, alla har sin egen röst på något vis som man vill föra igenom som storyteller. Oavsett liksom slutprodukt. Men jag tror att jag försökte förhålla mig extremt flexibel till det. Jag försökte väl att istället gräva lite djupare
Och vad menar jag med det? Jag menar egentligen så att ofta, jag märker i alla fall min personliga reflektion som historieberättare är att väldigt ofta återkommer jag till samma, kanske inte samma historier, men liknande teman. Utan att förstå det. Och det kan vara så här, ja, men det jag kan ta på är så här, men jag har en förkärlek för 80-talsfilmer och den magin och barnen som var ofta en väldigt central funktion i det och blandningen mellan fantasi och verklighet och sånt. Men om man börjar gräva lite djupare i det så ofta så hittar man lite andra saker. Oftast efter man är färdig med projekten som man inte hade någon aning om. Aha, var det det som drev mig hela projektet igenom? Liksom jag har ibland skrivit och gjort liksom långfilmer som där jag trott det här var orsaken. Men där jag först efteråt på något vis har landat insikten. Det är därför jag har haft det här drivet och försöka pusha fram den och spenderat all den här tiden. Och det är en insikt som du väldigt sällan har först, utan den kommer efter. Och på något vis har jag blivit bekväm med det att ja, men nu går jag in i de flesta projekt och så vet jag så här, det är därför jag tror att jag gör det. Det är nog inte därför jag gör det, utan jag måste bara igenom detta och sen lär jag mig efteråt vad det var, faktiskt var som drev mig hela tiden. Och det var väl lite så här att jag kände att ja, men jag har vissa saker som jag vill få igenom. Det här kring att vända liksom en svaghet till en styrka. Att barnen fick vara front and center i en historia. Men samtidigt försökte jag behålla den flexibiliteten som den här workshopen skulle ge mig. Och tänkte, den bästa idén vinner. Det behöver inte nödvändigtvis vara mina, utan det kan vara vad som kommer ut av workshopen. Och det kan vara vem som helst egentligen. Både i teamet eller tipsen eller mina egna. Och det är väl ett perspektiv som är ganska hälsosamt, tror jag, när man prototyper. Men jag tror det är en ganska bra insikt det du säger där. Att det är bra att kunna ha den tanken med sig när man går in i ett prototypprocess. Eller försöker testa olika idéer. För ett sätt man kan se på prototypande och varför man gör det är ju just att ifrågasätta sina egna antaganden kring vad det är man gör och varför man gör det och varför man tror det kommer att funka. Men jag tänker då, en fråga som jag har nu lite grann är, nu när du har gjort det här med det här projektet och har tagit allt det här vidare och tagit det med dig, hur kan du säga att det här har haft inflytande eller har det haft inflytande på dina andra projekt och andra processer? För du jobbar ju vidare på massa olika håll och idéer och sånt nu. Har du kunnat ta det här vidare till andra grejer också? Ja, i allra högsta grad. Man kan väl säga lite, liksom, lite delvis på det här projektet så har jag ju upptäckt en otrolig förkärlek för en två andra branscher kan man säga, som är väldigt snarliggande såklart. Det är ju så här, parallellt med liksom, mitt intresse som storyteller i egentligen alla möjliga former över årens gång. Så har jag alltid också haft en väldigt fascination för ny teknologi, bland annat AI. Framförallt AI kanske man skulle säga. Och man kan väl säga att de senaste åren så har liksom den här idén om AI har man sett att den har mer och mer kunnat röra sig in även i våra branscher, de kreativa branscherna. Och det jag såg när vi liksom tittade på det här för två år sedan ungefär, det var att jag såg att här finns möjlighet att kombinera fälten av storytelling och AI för att på något vis skapa ännu mer kreativitet och ännu fler historier till världen. Så man kan väl säga att jag har sökt mig till närliggande marknader som handlar både om AI men också väldigt mycket gaming, så att säga, videogames. Delvis för att jag tycker om den här processen så otroligt mycket. Jag tycker om att jobba väldigt nära med publiken eller spelarna. Jag tycker om att utveckla någonting tillsammans med målgruppen och iterera fram det. Och det finns egentligen ingen, om man säger så, det finns inga andra branscher som är så duktiga på att göra det och där det är så naturligt att göra det som det är att driva en startup och jobba inom videogaming. För att i båda de fallen så är det här en självklarhet. Det är någonting man måste göra för att överhuvudtaget överleva, kan man säga. Du måste prototypa, du måste jobba tillsammans med målgruppen. Du måste iterera, sprinta framåt nästan liksom vecka efter vecka. Det finns väl en handfull företag som inte har gjort det. Där det oftast är en väldigt stark grundare som har
en autoridé och driver igenom den stenhårt liksom till stor framgång. Men majoriteten av alla bolag inom de här branscherna, de jobbar fram det på det viset. Och jag har upptäckt att det är någonting som jag tycker är otroligt roligt. Det tillsammans med den här kombinationen av att jobba med människor som både har en otrolig kreativitet och människor som är väldigt, väldigt tekniska, och föra dem samman och få dem att kunna jobba tillsammans. Två saker som är väldigt olika, för att tillsammans göra något som inte var möjligt tidigare. Och det är väl lite sådana saker jag har hittat på vägen i det här projektet som jag inte trodde när jag började med det, men som det oftast blev på vägens gång, kan man säga. Ja, det är ju roligt att du är så öppen för det också, för det kan ju vara ganska läskigt, tänker jag, att på ett tidigt stadie inte bara bjuda in andra i sitt projekt, men att bjuda in barn och unga som är otroligt ärliga. Var det, alltså, när du började det hela den här grejen, var du lite rädd för vad det skulle kunna möta? Alltså, tänk, så kommer de att säga nej, det här är helt fel. Var det en rädsla? Det är väl en ständig rädsla, tycker jag, som tycker om att kan inte bara berätta historier, men faktiskt nå ut med dem. Men någonstans så tycker jag att det är bättre att jag får reda på det då än att jag lägger två, tre år av mitt liv och genomför den här, och sen när de väl kommer ut är det samma reaktion. Men nu har jag åtminstone all möjlighet i världen att skruva på den, förbättra den, förfina den så att den faktiskt når hela vägen fram. Så ja, jag tror den rädslan om att det man gör inte att det inte ska ta emot väl, men utan att folk inte ska bry sig överhuvudtaget, den finns alltid kvar. Men för mig har jag väl upptäckt att det är bättre att tackla den tidigt. Oavsett, precis som du sa, det kan vara ganska ärliga kritiker. Och de flesta som har prototyper med har den personligheten också. De är oftast väldigt ärliga. Men det är också därför man gör det, för att det blir bättre. Inte att man nödvändigtvis gör exakt det de vill, men att man genom arbetet formas du och dina insikter och tankar. Och slutprodukten av det, nästan oavsett vad som har hänt på vägen, kommer att vara annorlunda. Ja, men låter jättebra. Man blir ju inspirerad själv och blir sugen på att hoppa in i alla sorters processer här. Är det någon som har en sista fråga innan vi avrundar för dagen? Kanske inte. Vi kan sitta och kolla på varandra istället. Men jag tycker i alla fall att det här låter väldigt roligt. Och ifall folk vill höra mer om vad du sysslar med nu, finns det någon hemsida, någonstans man kan följa dig och dina projekt på internet eller några liknande platser? Finns det säkert. Nej, men jag tror man kan, om man är lite nyfiken på vad jag håller på med och spenderar mycket av min vakna tid med idag, så kan man gå in på stjernstadstudios.com och läsa lite mer. Annars så tror jag där jag är mest aktiv idag, det är väl egentligen på Twitter och eller LinkedIn, om man vill följa liksom lite mer kontinuerliga uppdateringar. Ungefär så. Super, men jag tänker att om det inte är något mer som folk vill djupdyka in just nu, så kan vi ju börja avrunda det här samtalet. Om det känns bra. Det är inga sista tips, tricks eller lärdomar du känner att du behöver dela med dig? Jag tror att den största, och precis som allt annat i livet, klart att det finns ingen perfekt formula för storytelling. Och lika lite finns det ingen perfekt formula för prototypande. För alla projekt kommer att vara lite olika. Vad man vill ta ut av dem kommer att vara olika. Så jag skulle ju säga, det kommer att vara lite läskigt. För det är läskigt att bjuda in målgruppen på ett eller annat vis och jobba nära tillsammans med dig under utvecklingen. Det är inte en naturlig tendens de flesta av oss har i alla fall. Det finns säkert dem, men de flesta av oss tycker det är lite läskigt. Men det enda sättet egentligen att liksom bli bättre på det är att börja göra det. Gör det i den kapacitet och den form du kan idag. Leta inte efter den perfekta, utan du en vecka tillsammans med din målgrupp kommer lära dig mer än vad du kan försöka snula ut
som den perfekta lösningen i under 5 månader, utan börja jobba i den kapaciteten du kan. Och börja jobba ofta med, det kan till och med vara prototyper som är väldigt långt ifrån ditt sluttänkta resultat. Som jag i detta fallet säger med övriga långfilm. Ja, men vi kanske börjar prototypa en jätteliten del av det som bara handlar om liksom, karaktärerna. Så försök hitta någonting i det här som du kan sätta igång med och lära dig av det och förfina på vägen. Liksom. Det är väl mitt tips. Det kommer att förändra er. Om ni inte har gjort det innan så kommer det att förändra er. Och det kommer förhoppningsvis att till det positiva. Ja, men det tycker jag är en jättebra insikt. För jag tror ofta när man kanske kollar på det här för första gången. Eller börjar tänka kring just målgruppsinvolvering, testande och så. Så kan det kännas stort. Alldeles för stort. Och speciellt om man jobbar som ett litet team eller helt ensam. Men jag tror det du säger om att kolla utifrån din kapacitet idag och vad kan du göra och vänta inte på den perfekta situationen. För att det är ju ett test, det är inte meningen att det ska vara en färdig produkt som är helt perfekt och kan gå ut och visas för alla och visas hur fin den är. Utan det handlar ju om att lära sig saker och ta det vidare. Härligt! Men tack så jättemycket André, det är alltid roligt att höra om dina projekt och processer och vi är jättetacksamma att du ville vara med i det här projektet. Och som sagt så är det här första samtalet i vår Satsa-serie. Och vi kommer ha ännu ett samtal. Och för det så tänkte jag faktiskt bjuda in min samarbetspartner Julian från Tahara Media för att berätta lite mer om det. Hej allihopa. Hejsan. Ja, men vi har precis spikat datum till vår nästa workshop eller panelsamtal, kommer det vara något mer. Och det kommer handla om minoritetsperspektiv i filmskapande och också hur delaktighet och inflytande ser ut i filmskapande för nationella minoriteter. Så vi kommer ha Alma Safic Ferhatovic som är en ung regissör som har gjort hennes första kortfilm nu. Som har visat på SVT och finns på Urplay nu. Hon är rom. Och sen så har vi Oskar Östergren Njaita som är bland annat vice ordförande för samiska filmarbetare föreningen. Och han är manusförfattare, dokumentärfilmare, producent på både fiktion och dokumentär. Så han är lite mer erfaren, har gjort långfilm. Och sen så kommer vi ha en tredje person som vi inte spikat ännu, men det kommer vara från Bauta Film som har bland annat producerat Sameblod. Så vi kommer ha nog en regissör därifrån eller en producent och då kommer jag moderera samtalet, så kommer vi prata kring som sagt minoritetsperspektiv i filmskapande och det handlar också mycket med det här med målgrupp, liksom hur man jobbar mot målgruppen fast från en nationell minoritetsperspektiv liksom. Det är lite så kortfattat och det kommer ske den 16 juni, det är en onsdag, klockan 6, men vi kommer komma ut med info snart. Jag hoppas att ni hittar dit också. Precis, det ska bli jättespännande. Och vi kommer göra precis som med detta samtalet och ha det som ett Facebook-event där man kan skriva upp sig. Det kommer vara gratis och digitalt. Så det ska bli väldigt roligt att få dyka ner i den tematiken också. För det är ju liknande grejer. För jag tänker om vi vill jobba långsiktigt med att barn och unga ska få tillgång till film och tv med minoritetsspråk och minoritetsperspektivet i fokus, så är det ju viktigt att vi som skapar film och gör film vet vad det är vi gör, både från ett ungdomsperspektiv och barnperspektiv men också då från minoritetsperspektiv. Exakt. Ja, en rolig grej var att jag träffade Alma vid att jag höll på att göra en kort film om romer, förkortade. Och sen så frågade jag olika unga romer hur filmen kändes. Så det var lite det som André gjorde, men inte lika uppstyrt. Och då träffade jag Alma och sen så gjorde vi hennes kortfilm. Så det, ja, det är viktigt med att hålla med målgruppen. Allt hänger ihop. Ja. Ja, men tack André, det var väldigt bra. Tack så mycket, väldigt givande. Tack själv allihopa, jättekul att snacka med er då. Ja, tusen tack allesammans och tack för att ni tog er tid att vara med idag. Jag hoppas att ni kan vara med i nästa evenemang också. Som sagt, det kommer komma information alldeles strax på våra sociala kanaler och på vår hemsida. Så det är bara att följa oss där. Och om ni har några idéer på roliga kreatörer eller case studies som borde lyftas i det här sammanhanget, så är det bara att hojta och säga till, så kan vi säkert involvera er på något sätt.
Men om ingen har något sista, några sista tankar, så tänker jag att vi avrundar här. Super, tack så jättemycket. Hej då. Hej då allesammans.